Hej, jag skulle vilja berätta lite om solkräm. Det finns väldigt många olika solkräm ute på marknaden och jag skulle vilja att ni börjar läsa innehållsförteckningen. Det jag först och främst tänker på är titaniumdioxid som finns i solkrämen för att skydda oss från solens strålar. Men då har man valt att göra titaniumdioxid med nanopartiklar. Nano. Och då är partiklarna så små så att de tränger in i våra cellmembran. Och det är ingen som riktigt vet vad de här partiklarna gör inne i våra celler. Så snälla, läs innehållsförteckningen. Köp inte nano i solkräm. Vi ses. Hej!